Varmt välkommen till TechSteps webinar. Så funkar Origo Business Cloud i praktiken. Dagens föredragshållare är Mikael Falk. Origo Business Cloud, som sagt var, digitalisera processer för den mobila livscykeln. Jag ska försöka gå igenom vad är Origo, vilka moduler som finns i Origo, vilken verksamhetsnytta Origo skapar och även titta lite grann på en live demo. Mitt mål, eller vårt mål, med dagens webbinar, det är att ni lämnar detta webbinar med en kunskap och vetskap vad Origo Business Cloud är. Och också att vi har väckt en nyfikenhet och vill veta mer. Kommer inte gå in på så mycket detaljer idag, utan syftet är att skapa en första översikt av vad Origo Business Cloud är. Digitalisering av arbetsplatsen har pågått en längre tid. Det nya arbetslivet, den mobila arbetsplatsen, allt där mobilen och mobilitet står i centrum. Majoriteten av svenska företag idag använder mobilen som ett arbetsverktyg. Och det är en central del av den digitalisering som har skett. Origo står i centrum för företagets mobilitet. Med Origo så kan vi leverera en automatiserad mobil policy. Skapa översikt och kontroll över alla enheter som finns i organisationen och ge företaget en kostnadskontroll. Vi hjälper till genom att spara tid och pengar med digitalisering av manuella processer och samtidigt säkerställa att lagar och regler följer, till exempel Skatteverkets regler om förmånsbeskattning. Vi vill också se till att det skapar värde för slutanvändarna, för de anställda. Skapar användarfrihet av enheterna och dess tjänster. Origo är en tjänsteportal för den mobila livscykeln. Den består av flera olika delar. Bland annat en asset management-modul. Här samlas all information om alla enheter i företaget. När de köptes in och när de köptes ut och allt vad som hände under tiden. Och jag kommer gå in lite i detalj på varje del som jag visar nu. Kostnadskontrollmodulen säkerställer att företaget har kontroll på kostnader löpande över tid. Allt automatiserat. En abonnemangshantering för att förenkla processer. Och en möjlighet till en hårdvarupolicy som blir allt mer intressant för företag och organisationer att titta på. Allt samlat i en mobil plattform, tillgängligt för slutanvändarna i en tjänsteportal. Och även tillgängligt för en administratör för företaget. Första modulen som vi pratade om, som var Asset Management, den ger en automatiserad översikt av alla enheter i företaget. Jag nämnde lite grann att all registrering, så fort enheten registreras in, kommer den finnas med här i den här översikten. De aktiva enheterna, men också de återlämnade eller de utköpta enheterna samlat på en plats. Tydligt också när, om det är en telefon som tjänst, tydligt när den köptes ut och när den ska återlämnas. Till exempel om det är en 24 månaders period. Origo möjliggör en policystyrd e-handel som har många fördelar med sig. Genom en inlogg och Origo så kommer man åt TechSteps e-handel som är policystyrd via Origo. Det här har många fördelar med sig, bland annat att det styr hur vidare jag som slutanvändare eller som anställd kan hämta ut en telefon eller inte. Om jag har i en policy styrd av organisationen att jag får hämta ut en telefon var 24 månad och loggar in efter 12 månader och vill köpa ut en ny telefon, så kan inte jag det för jag är i karantän. Det här förändrar och förenklar internt. Det blir tydligare budskap vad som gäller vad mobil policy. Jag kommer komma in lite mer i detalj på policystyrd e-handel och även visa lite grann hur webbshoppen ser ut sen i demot. All data finns om telefonerna registrerade i en databas. Det här gör det jätteenkelt för slutanvändaren, för mig som anställd, att snabbt beställa en serviceorder eller skapa en serviceorder om till exempel olyckan har varit framme och jag har haft sönder min skärm. Ett par klick, all information om min enhet finns redan, det behöver inte jag uppge.
i den beställningen och tala om vad som har hänt och skicka iväg enheten. Likadant för den som administrerar och behöver göra det åt någon annan. Information om enheten och vem som äger enheten finns redan på plats. Asset management handlar om att ha kontroll på enheten från inköp och vad som händer under perioden telefonen är aktiv till återköp och utköp av enheten. Det är vår asset management-modul. Kostnadskontroll. Här har vi en inhämtning av data från telekomoperatörerna. Den här modulen är telekomoberoende. Så vi jobbar bland annat med Telia, Telenor, Tele2. Allt fakturaunderlag som företaget får från sin telekomoperatör samlas till en och samma plats. Här får företaget en kostnadsöversikt och statistik löpande månad för månad, rörliga och fasta kostnader. För att all data finns på en och samma plats så kan man lätt sortera för företagsvyn överst vad totala kostnaderna är eller bryta ner på avdelningar eller anställningsnivå. Med kostnadskontrollmodulen kan företaget även implementera en automatiserad policy. Till exempel att jag som anställd åker på semester i USA och väljer att använda min företagstelefon och roamar för en 1200-1500 kronor. Här finns det möjlighet för företaget att ha en policy, tydligt kommunicerat till organisationen som säger vad händer med de här 1500 kronorna som jag hade på roaming på min privata resa i USA. Ska jag som anställd betala den eller är det företaget som ska betala den? Det är upp till företaget såklart att bestämma vilken väg ni väljer, men det finns en möjlighet att automatisera den policyn. Och för att det ska kunna ske smidigt och enkelt så behöver man en integration mot lön. Har företagen en policy så har vi en automatiserat löneavdrag för de delarna som då är privata utlägg som jag själv väljer att använda. All information om fakturan och kostnadsställen finns i systemet, vilket gör också att vi kan implementera en automatiserad kontering. En kostnadsfördelning in mot ekonomi. Abonnemangshanteringen handlar ju om att skapa enkla rutiner för att administrera och hantera de abonnemang som man har från sin telekomoperatör. Det är en självbetjäningsportal, ändra för mig som slutanvändare eller för en administratör på företaget. Man kan hantera och beställa extra tjänster. Eller till exempel om jag som slutanvändare var i USA eller vet att jag ska till USA och beställer ett extra datapaket för den resan så jag redan har, jag inte behöver beställa dyra paket när jag är i USA. Det ger minskad administration och lättare hantering, allt på en och samma plats. Hårdvarupolicy blir allt mer intressant på många företag. Som jag inledde den här presentationen med så lever vi i en digitaliserad värld och en mobil värld. Enheten är en central del av oss och vi som anställda kräver allt mer av vad de här enheterna kan göra för oss. Och de är flyten mellan privat och jag använder dem både privat och i tjänsten. Med Origo så kan vi ha ett rollbaserat standardsortiment i webbshoppen. Det innebär att beroende på vad jag har för roll och funktion i företaget så kan företaget fördefiniera ett standardsortiment som gäller för mig när det är dags för mig att hämta ut en ny telefon. Men det kan även finnas ett utökat sortiment och tillval till telefonen. Jag kanske vill ha mer minne än det som erbjuds. Eller jag kanske vill ha en helt annan telefon än det som erbjuds. För att det ska kunna fungera och skapa frihet till ett eget val så behöver man automatiserat löneavdrag. Så här har vi kopplat Origo ut mot lön igen för att skapa möjligheten för att den anställda att själv välja om man vill köpa en dyrare telefon för privat användning eller inte. Att komplettera den företagstelefon som mitt företag erbjuder mig. Det skapar också många fördelar internt i organisationen där man har satt en tydlig policy på vilken typ av telefon man erbjuder men låter de anställda att själv välja. Ingen attestfunktion och därmed också mycket minskad administration.
Nu ska jag hoppa över till ett demo och så ska jag visa lite grann hur det ser ut i Origo, och efter det så tänker jag göra en kort uppföljning på det som jag har pratat om. Så nu ska jag byta skärm. Så håll i ett tag så byter vi. Nu är jag inloggad som slutanvändare. Så i den här tjänsteportalen är jag inloggad som slutanvändare och här är min vy som anställd. Samlat på en plats finns all information. Här är mina enheter. Jag kan gå in i det här och titta närmare på mina enheter. Jag kan bläddra i den här vyn för att se vilka enheter jag har. Jag har en ingång till webbkoppen och som jag sa, den var regelstyrd. Så är det jag som loggar in så får jag en webbkopp som är anpassad till mig. Till exempel som jag nämnde förut, jag kanske redan har hämtat ut en telefon och jag kan inte köpa en telefon för som 24 månader. Då är jag i karantän. Och kan däremot inte köpa fler enheter. Men jag kanske behöver köpa tillbehör, nytt headset eller liknande. Jag får en översikt över mitt eget mobilabonnemang och den förbrukningen. Kanske resan i USA med variabla kostnader på 1700 kronor i april. Jag får en översikt över vilket mobilabonnemang jag har. Jag kan även gå in och administrera det om jag behöver beställa mer data. Företaget har även publicerat tydligt information vad gäller mobilpolicy. Så att jag kan ha tillgång till det tydligt på en och samma plats. Det här exemplet är Techsteps egna mobilpolicy som är kommunicerat internt i ett dokument. Om jag nu har problem med min telefon, jag behöver skicka en service. Jag nämnde att det var väldigt enkelt. Jag klickar helt enkelt på enheten som jag skickat service. All bakomliggande information om enheten finns tillgänglig på en plats. Jag behöver bara beskriva att vad som är problemet med telefonen och skicka in i enheten. Ett par enkla steg och den är ivägskickad på service. Den som är administratör för det här kommer då samtidigt se samtliga serviceorder som pågår. Scenariet att 24 månader har gått slut och Origo har meddelat mig att det är dags för mig att hämta ut en telefon. Jag går in i webbshoppen, klickar här. Får upp en term of use, vad som gäller webbshoppen. Det är regelverket som styr, som för organisationen styr för webbshoppen. Jag godkänner dem och därmed är godkänt vad som gäller för mig när jag hämtar ut en ny telefon. Så här ser webbshoppen ut, Techsteps webbshop ut. Och ni ser här att det finns flera valmöjligheter. Företaget erbjuder mig att hämta ut en iPhone 11. Det kostar mig inte någonting extra som användare. Men jag tycker att det är viktigt med telefonen. Framförallt så gillar jag kameran på iPhone 11 Pro. Så jag vill välja en iPhone 11 Pro istället. Jag går in i iPhone 11 Pro. Jag behöver inte fråga någon chef om en dyrare telefon. Utan jag har redan bestämt mig för att för mig det är okej att betala 100 kronor extra i månaden för att få en iPhone 11 Pro. Men jag vill samtidigt uppgradera minnet till 256. Priset uppgraderas direkt och nu kostar det 175 kronor extra i månaden för mig att välja den här telefonen. Jag lägger till den och hämtar ut den och får den levererad. Som jag nämnde förut, den här extra kostnaden kommer per automatik och på ett löneavdrag för mig som anställd. Nu hoppar jag över till, ska bara få bort den där knappen där. Vyn som manager. Här uppe står det nu att jag är inloggad som administratör eller som manager. Och här har jag översikt på företaget som helhet. Modulen för kostnadskontroll ligger här, fakturan. Här är allt fakturunderlag samlat på en och samma plats. Som jag sa, månad för månad ser jag statistik över våra kostnader i företaget. De fasta och de rörliga kostnaderna. Jag kan sortera på företaget i översikt eller jag kan titta på olika avdelningar eller kostnadsställen. Jag kan även gå in djupare och försöka se vad är de rörliga kostnaderna. 8152 i augusti. Genom att klicka på den djupare gå in och se vad är det för förbrukning vi har. Ja, vi ser att vi har ganska mycket dataförbrukning som är rörliga kostnader utöver de fastprisabonnemang som vi har. Jag kan även titta på användarnivå och anställningsnivå för att få en god översikt över hur mobilkostnaderna ser ut. Jag går tillbaka till dashboarden. Här har jag självklart som administratör och som manager
möjligheter att gå in i webbshoppen och hantera ärenden åt andra anställda. Jag kan gå in och skapa serviceärenden åt andra anställda. Det kommer en person, vill låta säga att han heter Magnus. Jag söker upp Magnus i systemet och hittar Magnus Karlsson. Han har en hel del saker. Vi tar hans iPad mini. Och här beställer jag en, skapar jag en serviceorder för en annan. Alla serviceorder som är skapade samlas på en och samma plats. Alla pågående ordrar, alla nybeställda och alla återlämnade. De ligger under service. Och här ser jag de som pågår. Jag kan sortera på som är bekräftade, det vill säga inskickade, men vi är mot, service är inte bekräftad ännu. Vilka som är bekräftade, vilka som är pågående och vilka som är färdiga. Samlat på en plats, oavsett om det är slutanvändaren eller jag som administratör som beställer servicen. Det finns en enhetsmodul. Här till vänster klickar jag på den och då får jag en översikt över företagets alla enheter. Det här vyn som vi tittar på nu bygger på mobil som tjänst. Här ser jag då företag för alla enheter, vem som äger telefonen, vilket mobilnummer, vilket IMEI-nummer, vilken modell och tillverkare utav telefonen. När telefonen köptes ut och när den ska återlämnas och vilket regelverk som gäller för den telefonen. Det kan vara att Lukas Birkeland har köpt ut en telefon, en dyrare enhet och han har ett policypris. Det är det här exempelpriser med ett policypris som vi betalar månadligen. Allt kommer framgås tydligt i den här vyn. Sist i portalen så ska man lätt kunna administrera företagets alla mobilabonnemang. Beställa nya abonnemang, onboarding och offboarding av nyanställda. Avsluta abonnemang, beställa nya datapaket och så vidare. I ett gränssnitt, enkelt för den som administrerar och hanterar. Det var den Origo-demon. Nu kommer jag hoppa tillbaka igen så jag kommer dela ny skärm. Sammanfattningsvis, Origo Business Cloud. Värde för både företag och användare. Skapa mycket verksamhetsnytta. Det är ett digitaliseringsverktyg. Arbetsgivaren kan bli en attraktiv arbetsplats genom att erbjuda en frihet för de anställda med valet av de mobila verktygen. Sänka kostnader genom minskad administration. Men framförallt skapa tydlighet vad det gäller hårdvarupolicy och mobilpolicy på företaget. Minskad administration genom att du digitaliserar många delar av processen. Medarbetaren får göra det personliga valet. Får själv välja smartphone. Man får själv välja om jag vill använda min enhet även för privat användning. Och jag kan toppa upp och köpa mer data till exempel till sommarhuset för Netflix-strömning utan att det kostar extra för företaget. Välja en dyrare enhet för en prisvärd investering. Grundtelefonen är ju subventionerad av min arbetsgivare. Men jag tycker att det är viktigt för mig att ha den senaste telefonen. Så jag väljer en liten top-up på den telefonen. Och får en prisvärd investering och får precis det jag önskar. Det var demot och informationen om Origo Business Cloud. Jag vill tacka så mycket för mig och så vill jag lämna över till Per igen. Tack Mikael för denna genomgång av Origo Business Cloud. Vill du som har tittat lära dig mer om hur Origo kan hjälpa dig att digitalisera och effektivisera hanteringen av det mobila kontoret? Ja, då rekommenderar vi att du surfar in på techstep.se/origo. Där finner du mer information om tjänsten och även kontaktuppgifter om du skulle vilja prata med oss om hur Origo kan stötta er verksamhet i vardagen. Stort tack för att du har tagit dig tid för att titta på denna presentation.